Vad är planen för Örnbrogården är min överskrift på det här. Det gick med rasande fart att lägga ner det här boendet. Utredningsuppdraget kom i februari, i april beslutades om nedläggning och i juni tömdes hela boendet. Oppositionen fick väldigt kort tid på sig att reagera och agera, för att inte tala om de anhöriga och de boende. Personalen var både chockad och besviken, kände sig överkörd. Anhöriga och boende i Örnbrotorp hade svårt att förstå och hinna med i processen, och detta ledde till ett flertal möten med politiker, bland annat ett större protestmöte i Folkets hus där flera av oss var med. Men budskapet var brutalt, ingen återvändo. En blöt filt lades över hela bygden, som nu riskerar både lokala företag och attraktiviteten för boende i byn. Huspriser kan påverkas av det här. Er plan var att flytta över boende och personal till Västerpark, som förberett ett våningsplan, men vad jag förstått har det inte gått som ni tänkt. Vi har fått kännedom att av de 30 anställda har endast 4 medarbetare. Man hade hoppats på att alla skulle flytta över till Västerpark. Endast 4 medarbetare följde med. Först var det 6, men 2 slutade. Cirka 11 medarbetare gick till andra kommuner, 8 har sökt andra jobb inom kommunen och 7 har fortsatt inom äldreomsorgen i Örebro, fast på andra vårdboenden. Majoriteten har alltså tappat värdefull kompetens, samtidigt som vi har skriande behov av duktiga medarbetare inom äldreomsorgen. Jag har frågat representanter för Örnbrotorps utvecklingsgrupp. Vi har flera samtal med dem. Och de fick ju löften om att det ganska på direkten, det vet jag att majoriteten sa, direkt har vi gett kommundirektör ansvaret för att fortsätta kontakten med Örnbrotorp och se till att det kommer alternativa verksamheter till huset, till gården. De har fortfarande inte hört någonting. Men om vi går in på frågorna, nummer 1. Det har hela tiden och det pågår fortfarande ett väldigt intensivt arbete mellan kommunen, lokalförsörjningsavdelningen då och ÖBO för att se över vilken typ av verksamhet som skulle kunna ta över lokalerna. Ett par mer konkreta förslag har diskuterats, men då har det fallit på att lokalerna kanske har varit möjliga att bygga om, men verksamheten skulle inte fungera just där, eller vice versa. Men man fortsätter jobba på det här och jag är en av dem som håller en dialog för att hela tiden se vad som händer i det här. Så att min bild är ändå att, och det var också ett starkt medskick från kommunledningen, att vi vill fylla de här lokalerna med någonting som fungerar. När det gäller den andra frågan då, så var det ju ekonomiska orsaker som ledde fram till det här beslutet om avveckling eller flytt av verksamhet från Örnbrogården. Bakgrunden är att vård- och omsorgsnämnden då, som är ansvarig för området vård- och omsorg i Örebro kommun, startade 2023 med ett kostnadsläge som låg 80 miljoner för högt. Beslutet om Örnbrogården minskar kostnaderna på helår med 23-24 miljoner kronor, exklusive hyreskostnader. Så den ekonomiska effekten för 2023 är drygt 12 miljoner. Så utifrån den ekonomiska aspekten så har beslutet haft förväntat resultat. Man tror till och med att det kommer vara betydligt mer än 12 miljoner för 2023. Men jag tänker ändå att det är viktigt att komma ihåg att det var ekonomiska orsaker som vi la ner det här. Och precis som du var inne på, det fanns inga brister i hur det sköttes, utan det här var helt och hållet ekonomiskt kopplat, vill jag vara tydlig med. Tack så mycket, ordförande, ledamöter, icke-binära kvinnor och män i kommunen. När man fattar såna här beslut, väldigt hastiga beslut, så kan jag inte annat än att tänka att det kanske går lite väl snabbt ibland. Det här boendet var ju ett boende där man blev ståendes med en hyreskostnad kontinuerligt här framöver under åtskilliga år. Och min fråga är om den långsiktiga, om det långsiktigt blir en besparing när vi då ser att personal väljer att sluta. Halva personalstyrkan har ju valt att vända sig någon annanstans, att börja jobba inom andra kommuner och andra verksamheter på andra ställen och inte i Örebro kommun. Ja, det är väl klart att det har gått för fort. Alltså det här beslutet hade ju någon typ av rekordfart igenom.
Och så säger du, Jessica, att nej, men det här handlade bara om ekonomi. Det var det enda som det handlade om, ingenting annat. Då kan man ju undra sig att varför satte man sig inte och tittade på hela äldreomsorgen och sa att okej, vi har en situation nu när vi behöver göra förändringar. Vart behöver vi göra förändringarna? Hur kan vi göra förändringarna? Och vad blir det bästa för alla att göra? Det gjorde man ju inte. Man gick in med hela handen. Det kom bara rakt på som utredningen på topp ska läggas ner. Det var där det var. Det var liksom ingen snack om att det var något annat. Så då kan du inte bara ha med ekonomi. Jag får inte riktigt ihop det. Och sen undrar jag när man hade det här. Vart var landsbygdsperspektivet, Jessica? Vart fick du med det i det hela när du valde att lägga ner ett boende, ett välfungerande boende ute på landsbygden? De konsekvenserna kommer ta lång tid att hämta hem. Det gör vi inte enkelt. Och den kompetensförsörjningen som försvann, precis som Märta var inne på, den kommer vi inte heller hämta hem. Vi står ju inför otroliga kriser inom äldreomsorgen. Vi behöver varenda person ska finnas kvar i Örebro kommun. De ska inte gå till andra kommuner, de ska vara kvar hos oss. Tack så mycket. Tack, Johanna. Jag hann inte riktigt trycka in mig på replik på Marta här, men ni båda pratade om att det gick fort, och ja, det gick jättefort. Det gjorde det. Det vi såg när vi gick in i det här året var ju det här enorma underskottet som egentligen ingen av er riktigt har kanske gett något svar på hur ni skulle vilja lösa. Men att det gick fort var ju också för att det var en timing där man såg en möjlighet utifrån att det var stora renoveringsbehov utav Ölmbrogården. Så där stod vi i valet och kvalet och tittade på, ska vi renovera eller vad ska vi göra? Och därför tog man fram en snabb analys egentligen på tjänstemannanivå för att titta på, finns det, vad skulle det kosta om vi skulle flytta det här, så att säga? Och jag håller helt med om att vi måste vara rädda om den personal vi har. Men vi har ju idag enorma behov utav timvikarier, och det måste vi göra någonting åt, tänker jag. För att kunna ha mer tills vidare anställd personal som klarar av det här. Och tack, Jessica, för ditt svar. Jag vill säga två saker. Dels de som gick från Ölmbrotorps, då, som är våra medarbetare, var ju inte timvikarier. Vi förlorade. Så vi kan ju ta den bara. Och sen det andra, så är det ju intressant, vi pratar ekonomi nu. Du säger det var det bästa då med Ölmbrotorp där. Ja, för det var ett renoveringsbehov, säger vi då. Ja, fast även efter det renoveringsbehovet så var det kvadratmeterhyran där. Är fortfarande så mycket billigare än vad vi kan ens komma i närheten av på Västerpark eller Cornellen eller liknande. Så det argumentet, det håller inte. Tack! Ja, det var ett ekonomiskt beslut har vi fått höra. 80 miljoner hade man i underskott, och den här åtgärden den sparade in, om jag förstod det hela rätt, 12 miljoner, det vill säga ungefär 15%. Och då har man ju 85% kvar att jobba med, och det är ju en utmaning naturligtvis. Inte minst mot bakgrund, Jessica, att vi har diskuterat framtidens äldreomsorg här tidigare i interpellationsdebatter. Jag var med på det här mötet i Folkets hus, och det var representanter från majoriteten som tydligt stod på scenen och sa: vi ska så fort som möjligt här lägga in verksamheter, så ni ska inte vara så oroliga, det kommer att hända saker. Ja, det gick snabbt att lägga ner, men det har inte gått lika snabbt att infria de löftena, tyvärr. Ja, bra. Tack, Bo. Jag vill bara först förtydliga att när det gäller de kostnadsminskningar som det här innebär, så handlar det om 12-13 miljoner 2023, men helårseffekten ligger runt 22-23 miljoner. Så det var ett förtydligande. Och sen är det ju så att hyran är ju en sak i det här. Det som är dyrt, det är ju driften utav vård- och omsorgsboendena. Alltså människorna som jobbar egentligen. Sen kan jag bara hålla med om att det har tagit för lång tid. Vi hoppades väl att vi i det här laget skulle ha en tanke kring vad som skulle kunna finnas där. Men ett bekymmer som var med Ölmbrogården var att vi var väldigt svårt med att få till vikarier utifrån de kommunikationer, eller brist på kommunikationer som ändå finns ut till Ölmbrotorp. Och det är klart att det finns andra verksamheter som skulle kunna fungera där, men de problemen skulle bli likadana. Så därför har vi backat i vissa funderingar och tänker lite annorlunda där. Men jag hoppas att kunna återkomma så snart det finns någonting annat. Tack. Det kommer inte riktigt i ordning, utan nu bara skrev jag ner spontant här för att jag blev så upprörd. Det finns ju ett antal seniorbostäder där ute med äldre personer som äter i den här matsalen tillsammans med barnen.
Det är få ställen som vi har kvar i Örebro kommun som får vara den här idyllen där barn och gamla lever nära varandra och vi lever med röda stugor och all den här landsbygdsidyllen som så många längtar efter. Och på det här boendet fanns det också lite djur som gick omkring. Man kunde gå ut och träffa små djur som fanns där på sommaren. Och det blir jag orolig för jag har också hört rykten nu när det blir tal om skolnedläggningar därför att vi har för få barn i Örebro de kommande åren. Finns det risk då att man kommer att se över Örnbrotorps skola och då kommer ju bygden ännu mer att dö ut? Så det är verkligen ett medskick att involvera dem det berör under mycket längre tid. Var transparent i processen. Det här köket som var renoveringsbehov på. Under den sista tiden har man ju hämtat mat ifrån Kvinnersta köket och det gör man fortsättningsvis till skolan och det funkar alldeles utmärkt, sa personalen där. Det hade man kunnat fortsätta med. Jag hinner inte med alla mina argument, jag begär ordet en gång till. Tack. Men väldigt kort, jag fick också till mig här nu att det finns inga planer, och det säger jag lite grann till Bo också, det finns inga planer på att matsalen på något sätt inte ska finnas kvar. Det vill jag bara tydliggöra. Sen när det gäller seniorbostäderna, de har ju inte heller varit fyllda och där har det varit en, ibland två, som har varit och ätit i skolmatsalen. Så det är också viktigt att titta på volymerna, tänker jag. Och sen så efterfrågar du mer mod och mer strukturella förändringar för att komma i ram. Och jag kan säga att det är precis det vi diskuterar. Vi har nämnt det lite, jag har nämnt det tidigare lite kort, men förhoppningsvis kommer det mer framöver kring att vi måste jobba på ett annat sätt. Vi måste jobba i större noder, jobba tillsammans på ett helt annat sätt om vi ska klara både ekonomin men också att klara att minska behovet av timvikarier, övertidskostnader, bemanning och sådana saker. Och nu när du sa, nu måste jag börja med det du sa sist. Vi behöver, alltså i mig så kom det helt fel. Vi behöver slå ihop och noder. Det låter som att kvaliteten för äldreomsorg, att bo på mindre bo, nu ska de slås ihop som i 10-våningshus för att man ska tjäna pengar. Och det känns nästan som att man slår in alla gamla i ett hus och trycker in dem och så slänger man igen dörren och så har man massor med samordningsvinster. Jag mår dåligt när jag hör någonting sånt. Och jag kan inte förstå hur nettovinsten kunde ha blivit 12 miljoner. Driften följer ju med de äldre. Personalen är vår största tillgång, men det är också den största kostnaden, förutom hyran. Och även mat och allt det här andra som vi behöver i omsorgsinsatser. Det följer med de äldre. Vi har konstant en äldre grupp med äldre som vi måste ta hand om på något sätt i Örebro. Och pengarna följer dem. Då kan vi välja mellan att ha ett kvalitetsboende, renovera den eller slå in dem i det här noden. Samla alla äldre i nod. Det låter ju liksom, oh, ja, jag ska inte bo där. Jag tar hellre ett piller då. Men jag kan liksom inte begripa om det var ekonomiskt. Jag håller med Johanna. Om det är så här att man skulle, det var det ekonomiska man skulle tjäna mest på, då måste man ju titta på helheten. Och jag kommer återkomma i mitt nästa anförande vad jag tror, varför man gjorde det här, varför man gjorde det här så snabbt. Jag har en jättetydlig bild av det, kanske för jag har suttit i majoritet och jag vet hur man gör när man vill lägga ner någonting. Tack. Nej, men väldigt kort bara. Nu blir det så dumt om man nämner någonting i stora noder, säger jag. Det låter ju inte jättekul så. Det är inte riktigt så jag menar. Egentligen handlar det om, redan idag så jobbar man ju mycket i tvilling- och trillinggrupper, enheter inom hemvården, jobbar tillsammans till exempel. Det handlar om att ha betydligt mer samverkan. Och ibland blir det ju sådana ord. Jag står också för dem ibland. Det blir jättetokigt. Det där med piller kan ni glömma. Jag tänker så här. Om jag tror att personalen och samordningen var den stora vinsten ni hade tänkt er. Men om det är bara fyra som följer med, gick det inte lite fort då i det här? Om man vill tillgodose att personalen ska känna sig inkluderad, medräknad, betydelsefull. Hur gör man då om man vill ha med sig sin personal? Jo, man frågar dem och inkluderar dem tidigt i processen. Då får man med dem. Då kanske de hade tyckt det var spännande att flytta till ett nytt hus. Det är ju bra att du är tydlig, Jessica. Men, alltså, du säger rakt ut att så här, anledningen var ekonomin och ni har sparat hem 12 miljoner på det här och en helårseffekt, det blir 22-23 miljoner. Och det man ska komma ihåg är ju att så jag har ju varit jävligt kritisk mot äldreomsorgen, jag har varit kritisk mot hemtjänsterna och så vidare. Och liksom,
att vi har utarmat välfärdens kärna i den här kommunen. Men Ulmbrogården var ju bra. Det var ju fan bra. Och de anställda var nöjda, brukarna var nöjda, alla på orten var ju... Alltså det var bra. Och då kommer ni, när ni ska ha hem era pengar till all jävla skit, då är det där. Då är det där ni går på. Jag skulle vilja att du startar projektorn, Johan. För jag så tjafsar jag lite mer här på den här sidan först, medan du pillar med det där. Men alltså så här, frågan är ju, varför gjorde ni inte nedskärningar på chefer, kommunikatörer, mångfaldsstrateger, genderbudget, jämställdhetsintegrerande tjänstehän, konstinköp, open art, symfoniorkester, teatrar, islamister eller partier och politiker? Alltså man ska prata om att äldreboende kostar pengar. Vad kostar du själv, Jessica? Vad kostar du kommunen? Vi har varit inne på att vi ska sänka politikerlöner, vi har varit inne på att vi ska dra ner på partier. Ni har röstat nej. Vi har stått och pratat om att vi ska dra in på konstinköp, ni röstar nej. Och så fnyser ni och ni liksom sitter och fnittrar när man lägger de här förslagen. Och så pratar ni om populism. Jag ska springa över här bara lite snabbt. Jag måste prata i micken. Jag vill bara få med den här liksom bild. Var är vi? Där. Ja, men nu har vi inte den uppe bakom. Nu ska vi se. Den här vill jag ha med. Här! Jag vill bara... Här! Så, nu har min tid gått ut. Men jag vill bara så att den är med i bild. Nej, men vad du... Jag är ju helt jävla borta. Alltså så. Ja, nu är det jobbigt för det blir stressigt. Men här! Så här, de som lägger ut det här klippet i efterhand, de kan ju bara zooma in på den där bilden. Jag behöver inte stå så många sekunder. Men det är liksom, det är 811 jävla miljoner ni kan plocka av. Varför är det alltid välfärden? Så, tack. Tack så mycket. Då fortsätter jag snabbt där jag avslutade sist. Vi pratade med Vårdförbundet i den här processen. Där fanns det tydliga tankar vad man skulle kunna lagt ner för alternativa boenden som absolut inte funkar i Örebro. Så där kan ni komma och fråga efteråt. Det var 16 nyrenoverade små lägenheter i det här Örnbrogården. Badrummen helt nya där man hade korttidsplatser. Det har man övergett nu. Den stora frågan, varför inte involvera bygden? Varför har ni inte pratat med utvecklingsgruppen? Det tycker jag är under all kritik. Sen det här med vikarier. När vi var där och pratade med personalen så fick vi en helt annan bild. Att det faktiskt var attraktivt att vara vikarie där ute. Så att här blir det lite olika bilder. Det här med att öka grundbemanning inom äldreomsorgen, det tror jag på. Väldigt kort, vad gäller den här vikarieproblematiken så måste vi i så fall gå till botten till det, för då har vi fått väldigt olika information. Man har, vad jag har fått till mig, haft väldigt svårt tidigare år, speciellt inför sommaren, att få ut vikarier till Ulmbrogården. Så det får vi kika närmare på då. Och jag tänker så här, att när personalen är vår viktigaste tillgång så borde ni ha pratat med dem om dem. För jag tror att det är dem ni var ute efter, att få personalen till Västra Park. Och sen kan inte jag förstå en sak till. Prognosen visar att vi behöver fler vårdboenden. Du säger själv att vi ska planera för nya vårdboenden. Hur kan det vara billigare kvadratmässigt att bygga nya vårdboenden än att renovera gamla, som vi dessutom har påbörjat renoveringen på? Nu ska jag försöka göra om det här ordentligt. Nu lägger vi den här. Vi fick inte upp den på rätt skärm så den gick ut i sändning. Så jag vill ha ut den där. Det där är Örebropartiets reformutrymme. Man kan väl dra med 50 miljoner till på det där och för säkerhets skull sett till att det är en reviderad budget. Då, så jag vet inte fan exakt. Men så här, summa summarum om vi får ut hela tabellen. Vi får scrolla lite där. Så, där har man. Där kan man ta en stillbild. Så har man den. Sitter du och håller den där stacken? Ja, men det är bra. Men så här, frågan kvarstår. Liksom. Varför Ulmbrogården, Jessica? För du gick inte upp och svara. Jag ställde en direkt fråga till dig. Jag ställde faktiskt flera. Jag fick inte svar på någon. Jag vill ha svar. Varför valde ni den här prioriteringen? Det är så mycket skit som ni väljer att slösa örebroarnas skattepengar på. Alla ni här sitter ni liksom. Ni borde fan skämmas alltså, på riktigt.
Och så bara går ni in till den här byn som ännu inte drabbats till full av den övriga pisspolitik. Där går ni in och slår sönder. Varför? Och det skulle gå fort så inåt helvete också. 2 månader. Det är fort. Det är så jävla skumt beteende. Och det här är ju, precis som många varit inne på, det här är ju ett sätt att förstöra en sån här ort på. För det här leder, det får ju en dominoeffekt. Om inte äldreboendet, om man inte kan jobba där, ja, men då kommer ju de som jobbar där kanske vilja flytta därifrån. Det är samma sak som ni gjorde med Kismo och skolan där. Det är så här ni styckar ner våra små orter. Samtidigt som ni finansierar kulturkvarter, superbussar, islamistskolor och all annan jävla skit. Svara nu. Varför prioriterar ni som ni gör? Svara, Jessica. Jag vill ha ett svar. Och inte bara jag. Alltså Örebroan, alla som kollar på det här efterhand vill ha ett svar. Berätta varför ni gör som ni gör. Nej, men jag tänkte egentligen mest bara gå upp utifrån den argumentationen som jag ändå hör från delar av oppositionen. Och då ska jag säga att jag vill inte bunta ihop övriga oppositionen med Markus inlägg, utan jag nyanserar skillnaderna här. Men jag tycker ändå att det är viktigt i den här frågan att faktiskt hålla sig till sak. Jag hör mycket diskussioner av karaktären jag hör rykten, jag har hört rykten. Och sen de här diskussionerna om att folk trycks in på 10-våningshus och sådär. Det tycker jag är ovärdigt en seriös diskussion om den här frågan. Några säger men vi borde öka grundbemanningen. Ja, men absolut. Jag fick höra tidigare att vi mästrade i budgetfrågan, men vi fick ju höra då att det var förskolan och skolan som skulle fredas från effektiviseringar. Nu är det äldreomsorgen där grundbemanningen ska ökas, men riktigt så lät det ju inte i budgetdebatten som vi nyss hade. Lägg ner andra boenden, sägs det. Jag kan berätta efteråt vilka. Nej, men säg det här då i så fall. Berätta i talarstolen om det finns andra boenden som hade varit bättre, och fråga då de som bor där och personalen där om de hade tyckt att det varit ett bra förslag. För det är klart att vi vet att personer som berörs av beslut är kritiska till dem, det vet vi. Men står du upp för att det finns andra förslag och presentera dem i så fall. Sen så tycker jag att Västerpark får ett ganska oförtjänt dåligt rykte. Jag var ju kommunalråd med ansvar för sociala frågor när de startade. Det var ett privat bolag då. Det fanns ett ganska stort tryck från oppositionen att vi skulle köpa platser från Västerpark. För att det var ett väldigt fint boende. Nu har vi ju Västerpark och det kommer att vara ett väldigt bra kvalitetsboende i Örebro kommuns regi. Det här har varit ett av de tuffaste besluten. Vi vet det. Jag stöttar vård- och omsorgsnämnden. Jag stöttar den här delen, för vi måste komma i en bättre ekonomisk sits, och att ha tomma boenden som är dyra i relation till andra kostnader måste ställas under upp. Så att, nej. Ja, jag undrar ju fortfarande varför ni valde det här. Så här, alltså, svara på frågan bara, varför? Alternativet är ju inte att lägga ner andra äldreboenden. Alternativet är ju inte att lägga ner förskolor och skolor. Hur kan det här vara raketvetenskap? Alltså de ni fredar här, det är ju kommunikatörer. Det är hittepådirektörer. Det är våra egna jävla löner här liksom, som jag för övrigt försökt sänka. Det är partistöd. Det är superbussar. Det är så här, och som sagt, skolor där det alltså sitter IS-terrorister i styrelsen. Det är ju den skiten ni har valt att freda istället. Och jag vill ha ett svar. Jessica vågar inte ens gå upp. Vad är det för jävla? Du lägger ner ett äldreboende. Och så kan du inte ens gå upp och förklara varför du gör det. Gå upp och stå för det. Gå upp och berätta varför det är rätt gjort av dig som socialdemokrat att göra så. Vi är många som undrar hur det går ihop. Berätta. Du med, John. Berätta varför ni gjorde den här... Ja, vad bra. Ser vi fram emot att få ett svar på varför det var viktigare att bevara all den här skiten istället för ett fungerande äldreboende. Jag kommer att ge dig ett svar, Markus, och det svaret kommer att bli mitt svar. Vi har ju nyss haft en budgetdebatt. Vi hade den i juni, vi hade en reviderad budgetdebatt nu. Vi har tagit de ramar som vi tycker att nämnderna ska ha. Vi har tagit de ramar som vi tycker att kommunstyrelseförvaltningen ska ta. Vi har gjort en del effektiviseringar över hela brädan. Det här fallet handlar ju om att vård- och omsorgsnämnden har en budgetram. Den överstiger man kraftigt. Man måste vidta åtgärder för att minska kostnaderna. Och då har man gjort ett av de förslagen som har funnits och vidtagit det. Och det tycker jag är bra. Ja.
Jag har full förståelse för de som är upprörda över beslutet, men jag har inte acceptans att ifrågasätta själva grunden bakom de besluten. Utan vi måste komma i ram i de ramarna vi har, och jag har debatterat den ramen med dig flera gånger tidigare och kommer inte att ta den debatten igen. Vi har de prioriteringar vi har i de ramarna vi gjort, och de skiljer sig lite grann åt i de här församlingarna, men att man ska hålla de ramarna man har, det gäller. Nej, men jag tänker så här, att det blir väldigt konstigt när du slänger tillbaka på något sätt liksom här på oppositionen då, att säga vilka äldreboenden som skulle läggas ner. Jag menar, skulle vi ta seriöst på den här frågan från allra första början, där vi ville se, det här är en stor och viktig fråga, där jag gärna hade sett att vi som opposition och majoritet hade haft en möjlighet till samsyn. Då börjar man med frågor och har en utgångspunkt i hur vi ska se äldreomsorgen framåt, inte utgångspunkten vi ska lägga ner Örnbrotorp. Ja, nu blir det ju märkligt eftersom jag egentligen då i den diskussionen pratade med Susanne som inte nu får yttra sig, men jag svarade dig då att det var ju ett bemötande på ett inlägg som skedde i talarstolen, att det fanns förslag på andra boenden. Kom till oss efteråt och berätta jag vilka. Nej, men jag tycker att finns det andra förslag, då ska man ju kunna stå för de förslagen. Det är egentligen den åsikten jag har. Om man säger saker i talarstolen så tycker jag man måste få stå till svars för dem och svara på de frågorna vi har. Så att nej, jag tycker inte det är konstigt att man för en diskussion om, när man presenterar argument mot ett förslag, att man också kan stå upp för alternativen. Observera att John sa alltså, om man säger saker i talarstolen får man stå till svars för dem. Och Jessica sitter fortfarande och trycker i sin plats och har inte gått upp i talarstolen. Du nickar. Du kommer inte gå upp och svara. Det är så jävla, alltså det är så symptomatiskt för er. Alltså jag vill ha svar på varför ni valde att lägga ner det här äldreboendet istället för all den här andra skiten som jag radade upp. Och Johns svar är, vi har lagt en budget. Ja, och jag undrar varför ni gjorde de här specifikt. Alltså så här, varför var det mer viktigt att ha alla de här hittepådirektörerna istället för att ha det här fungerande äldreboendet kvar? Det är ju så här, och också typ, man argumenterar om det här som om det skulle vara någon jävla naturlag. Alltså man kan inte skära ner på konst, man kan inte skära ner på islamistskolor, man kan inte skära ner på hittepåtjänster som ni älskar att ha och som ni bara anställer fler av. Utan det är alltid så man måste skära ner på äldreboenden. Som alternativet då skulle vara att skära ner på skolan eller något annat äldreboende. Så svaret är ju bara, det är bara så här, John bara bekräftar ju det jag redan sagt. Bara, vi valde att göra det här för att vi valde att göra det här. Ni, det är ju inte ens en utmaning här att poängtera liksom hur skevt det här är. Alltså ni kommer inte med någon, alltså ni svarar ju inte ens. Det är bara, ni bara konstaterar, vi valde att göra den här prioriteringen. Ni tycker att all den här andra skiten är viktigare då. Och det ska väl jag vara tacksam för liksom, på ett sätt. För det är ju en jätteviktig signal. För alla i Örnbrotorp röstar inte på Örebropartiet. Det fanns ju många där som fortfarande röstar på Socialdemokraterna, för de fortfarande lever kvar i illusionen om att ni är ett parti som ni inte längre är. Jessica nickar. Och då får man ju vad man förtjänar kanske då, tyvärr. Det är ju det här som händer när man röstar på sossarna. Eller Moderaterna eller Centern. Centern, för den delen, som var ledsen över att de inte nämndes förut. Vad fan gjorde ni? Var det landsbygdsperspektivet här? Era jävla sopor alltså. Helt otroligt. Och sen det här, man kan också tänka att om det är så att budgetramen inte räcker till, vad sägs om att prioritera annorlunda och helt enkelt utöka budgetramen då? Örebropartiet har lagt 150 miljoner mer här för att vi skär ner på den här skiten som ni betraktar som heliga kor. Och här är den politiska konflikten. Och här går Örebropartiet längst av alla partier. Vi har presenterat hur många alternativ som helst och ni bara fnyser åt det för att ni tycker att det är helt orealistiskt. Men det är det här som väntar varenda jävla örebroare, och det är det budskapet jag vill få ut. Att det är så här det blir när man röstar på sossar eller moderater eller centerpartister eller vad det nu är för namn på den här 8-7-8 klövern, vad vi nu ska kalla det. Det här som vi har. Det här är ju den enda vägens politik någonstans. Och man kan inte ens gå upp och svara på frågan. Och varför skulle det gå så jävla fort? Är det någon som tjänar pengar på det här eller? Att det skulle gå så jävla fort, att det var så jävla hastigt. Det är väldigt mycket frågor som man bör ställa sig kring det här. För det är väldigt märkligt beteende att bara inte kunna svara rakt på frågorna. Det säger någonting också, Jessica. Och jag tackar dig för det. Att du är så feg så att du inte vågar gå upp och liksom stå till svars för det här. Helt otroligt alltså.
Tack, jag vore tacksam över om det inte skulle komma personangrepp med svordomar. Man kan tilltala folk utan att använda svordomar. Tack, ordförande. Ja, John, jag ska försöka svara nu eftersom du fick frågor när jag var uppe i talarstolen. Jag och flera med oss, eller flera med mig, vi hade önskat en bredare utredning kring vilka boenden som var lämpliga att stå på tur i sånt fall. Nu blev det bara Örnbrogården man hade fokus på. Och jag är inte den personen med den kunskapen så att jag skulle kunna peka ut andra boenden. Men jag återgav ett samtal jag hade med Vårdförbundet som pekade ut ett boende. Jag tänker inte nämna det, men en bredare utredning hade kunnat visat på fler alternativ. Så det var det svaret jag kan ge. Sen är det inte lika känsligt att lägga ner ett boende centralt beläget, för här har vi ju flera äldreboenden inom bara några kilometer, och då är det inte den förödande effekten av att lägga ner ett centralt boende som det är på landsbygden, som där man liksom krossar bygden samtidigt. Ja, tack. Jag trodde jag var klar där, men sen så kände du ju en anledning att kommentera vad jag säger. Så då får jag helt enkelt kommentera din kommentar. Och det är som så att man har lagt ner ett fullt fungerande äldreboende här, inklusive du då, för du är ju moderat. Och då tycker jag att man ska kalla en spade för en spade, även i den här frågan. Och när man då inte klarar av att gå upp och svara på frågor angående det här, då tycker jag man är ett fet kräk. Och det gäller alla er. Och jag tycker man ska kalla er för fega kräk när ni beter er som fega kräk. Och det finns ingen lagstöd som förhindrar mig att säga det. Det är din personliga åsikt. Jag tycker du ska väga den gentemot konsekvenserna av din egen politik när du har lagt ner ett fullt fungerande äldreboende. Vad är värst? Men det är också symptomatiskt på den här idiotpolitiken. Att när jag kritiserar era nedskärningar och hur det slår mot de som betalar våra jävla löner här inne, så börjar ni prata om samtalstonen. Vad fan håller ni på med? Och det är ju återkommande. Det är helt otroligt. Det här är den svenska sjukan. Helt jävla otroligt är det. Tack. Att svära åt någon är inte att kalla en spade för en spade. Ja, men tack, ordförande. Jag ser att det är ingen talare efter mig nu. Så då tänkte jag bara tacka för debatten, även om den har varit hetsig och arg och upprörande. Ja, det var en talare efter. Marcus, heja dig. Nej, men återigen så här. Du kommenterar inte i sak att ansvarig politiker vägrar svara på frågor. Utan det som ni hakar upp er på varje gång, det är att jag kallar en spade för en spade. Och det är att kalla en person som är feg för feg. Eller kalla en person som är ett fegkräk för fegkräk. Det är att kalla en spade för en spade. Och jag har rätt att göra det. Och så här, om du ska ge dig in och liksom börja dribbla, vad fan tror du där kommer landa liksom? Kommer du framstå i bättre dagar då? Du har ju varit med och lagt ner den här skiten. Är det ett sätt att rent få dig själv? Alltså, det omoraliska här är inte att jag står och svär och säger fula och man får inte säga så. Kom igen! Ni har lagt ner ett äldreboende för de här krakarna. Ni har fuckat upp Unbrotorp. Det är ju det ni har gjort. Det är ni som ska skämmas, inte jag. Det är du som ska uppfostras. Men ni fattar ju inte det. Det är ingen idé att jag står här och liksom säger det. Men det är värt att poängtera återigen. Och vill du ha till ord i det här så kommer jag ge dig till ord i det här. Du bestämmer hur länge vi ska hålla på med det här. Tack för det. Jag ser inga fler talare i talarkön. Debatten är därmed avslutad. Och man kan vara saklig. Då går kritik mycket bättre fram. Tack.